Hjärtligt välkomna till Kunskapsbanken. Idag ska vi prata om vårt urbana liv och med mig har jag två fantastiska gäster. Det är Sofia Ulver som är docent på Ekonomihögskolan här i Lund och forskare inom konsumtionskultur. Och så har vi Johan Sundberg som är arkitekt och driver arkitektbyrån Johan Sundberg Arkitektur. Nu kör! Ja, men om vi tittar tillbaka lite grann i tiden här, alltså innan pandemin. Hur såg våra levnadsmönster ut då? Sofia, vill du börja? Det såg definitivt ut så som den här kända filosofen Rosa brukar kalla social acceleration. Ja, vad innebär det? Vi accelererade i våra liv med en hastighet som knappt går att beskriva eftersom den var både kvalitativ och kvantitativ. Så allting bara ökade. Hastigheterna i våra liv ökade på alla sätt och vis. Kan du hålla med om det, Johan? Jag håller med dig till 100%. Det ser man, det är väldigt svårt att veta vad som hände just nu. Just nu. Men ja. Det är lite lättare att veta vad som hände för en liten stund sedan eller några månader sedan. Ja. Och jag kan känna att man har liksom kommit ur en konstig febrig dröm. Mm. När man har kommit in i Corona Times. Därför att så som jag reste och så som mina kollegor reste och så som det hände i januari, februari det här året till exempel, det framstår som helt galet nu, bara några månader senare. Alltså vi hade ju jag tänker själv, jag reste till Stockholm varje vecka i hela januari, februari. Jag var på möbelmässan, jag var i Milano en vecka dessutom utöver de här resorna. Och då hade vi ingen tanke på att någonting skulle kunna hända där. Det var lite mindre folk, men det var liksom ändå fullt tryck. Och alla de här, det fanns ju tre flygbolag som flög från Sturup upp i Stockholm. Vid den tiden. Just då kanske det var två, men innan fanns det i alla fall tre. För Norwegian flög också. Och man undrar vad alla tjänstemän och alla skulle göra på de här flygplanen. Många flyger tillbaka sen samma kväll. Man satt på flygplatsen vid 8:30 och med en macka och såg alla tillbaka, på väg tillbaka. Mm. Vad gjorde alla i Stockholm? Alla de här mötena som jag gjorde. Det var säkert viktiga möten, men var man tvungen att resa eller var det en vana? Jag tror att jag hade en vana av att göra det. Mm. Och det var i och för sig skönt. Jag tycker det är skönt att ta det lugnt på hotell någon gång ibland, men det var ju så febrigt. Du upplevde nästan som mer effektivt att resa upp och sen resa ner då. Ja. Ja, precis. Och hotellrum kunde man inte få tag på. Alltså om inte jag bokade mina hotellrum till nästa vecka så fick jag ju betala överpriser eller det kunde vara helt fullt på det hotellet jag brukar bo på. Det är ju helt absurt att tänka idag. Mm. Att det var så bara i år. Ja, det var faktiskt i år. Är detta en del av den här sociala accelerationen? Ja, resor, transport men också teknologi. Och då tycker jag det är en intressant förändring för att teknologin har ju fortsatt att accelerera under den här coronakrisen på vissa sätt. Och då tänker jag bland annat på hur när förflyttningen av möten har skett från att vi transporterar oss till mötena så transporterar sig mötena till oss. Och det gör det genom tekniken. Och de som inte har känt av en... som kanske inte har tagit bort resor så mycket. Som jag också har. Och därför känner ett lugn. Men de som kanske inte reser så mycket innan och inte känner så stor skillnad. Men däremot sitter konstant i möten back to back. Som alla älskar att säga nu mer. Det är liksom möte efter möte efter möte efter möte. Den teknologiska utvecklingen som har skett i det och att vi verkligen kör. Just nu till exempel är jag på min största årliga konferens i Paris. Så jag har precis haft en session och när jag kommer tillbaka till min mobil sen så kommer det vara jättemånga förhoppningsvis kommentarer, frågor. För jag har precis hållit en presentation där, fast det har jag ju inte. Nej. Den hörde jag ju förra veckan. För du är ju här. Jag är ju här nu. Och det är ju jättemärkligt. För just nu så tycker de att jag är där, men jag är här. Och min feedback får jag just nu as we speak. Och egentligen skulle jag varit nere i Paris. Min samförfattare, men vad heter det? Ja, medförfattare. Jag skrev till henne i morse och bara, vi är i Paris idag, det vet du va? Så att det kan vara en del frågor att svara på. Nej, jag är på konferens i, vad fan var det? Hon var i São Paulo. Fast det är hon ju inte, hon är ju i Lund. Så hon var ju också, ja, men så det är en väldigt intressant... Nu är det teknologin som kör på och vi kan vara på fler konferenser samtidigt. Så där finns ju en fara där att vi sakteliga liksom går in i en ny sorts stress parallellvärld då.
fast den sker bara på skärm. Ja, för det är en intressant fråga kanske blir ju, är detta återgången till det normala? Alltså för om man säger att det här var en febertopp som du sa Johan, är detta då någon form av återgång till, någon har sagt det nya normala, men om vi bara säger att det är detta återgången till, man kunde inte vara riktigt där kanske. Ja, men vi kan ju öka vår effektivitet, alltså de här olika verktygen vi har haft som innebär att man kan läsa mejlen liksom när man cyklar hem, vilket jag ser folk göra ganska ofta. Verkligen i Lund läser man mejl på cykel. Liksom. Mm. Det handlar ju om att öka effektivitet. Mm. Det handlar ju om att få iväg mejlen, hinna svara, hinna reagera. Så det har ju skett massor med sådana förbättringar. I min bransch, vi ritar hus och designar grejer, då har det ju lett till att vi kan göra fler iterationer på designen idag med våra verktyg än vi kunde tidigare. Vad när man säger iteration? Vad betyder det? Liksom designutkast, ett varv till på varje design. Yep. Och liksom då kan ju teknikens under just nu med Zoom och de här grejerna göra att man kan göra fler mötesrunder med kunder. För att innan var det ju så här, om jag skulle flyga till Stockholm och träffa en kund så var jag ju tvungen liksom att preppa det, prata med dem, se till att mötet blir värt det. Mm. Sitta ganska länge. Efter en och en halv timmes möte så är det inte så där superintressanta saker folk har att säga. Oftast blir man rätt så trött. Mm. Fyller man på med lite bullar eller frukt så kanske man kan hålla 2,5 timmar. Men annars det viktigaste på ett möte sägs första timmen. Mm. Men om man nu när vi liksom inte har det så längre, de sitter vid köksbordet i sitt hus eller på något konferens, liksom, då kanske går till varsitt rum för att kunna prata själva, höra själva och se skärmen. Då kan vi ta en avställning på 20 minuter. Inställningstiden är 5 minuter. 5 minuter efteråt så står jag i trädgården och kan dra ogräs eller göra en espresso. Innan var det ju enorma liksom, ställtider runt här. Så det kan ju leda till en förbättring av effektivitet och göra mitt arbete lite mer dynamiskt. Jag tror att apropå resande då, så finns det så pass många fördelar med de här digitala mötena att vi kommer se en minskning av väldigt många möten som normalt kräver vissa människors inresande. Om inte resebranschen kör en sån otrolig kampanj, alltså då menar jag massiva kampanjer som drar med oss, att eventindustrin och reseindustrin drar med oss in i något. Men annars så att det är väldigt många positiva. Jag har till exempel aldrig varit så social som på den här Pariskonferensen. Jag har aldrig varit så social som jag är på den, på någon av de andra jag har varit på i 13 år har jag gått på den konferensen. Har kanske snackat med 10 personer under dem. Nu har jag liksom socialiserat med hur många som helst och läst många fler papers. De har läst mina, vi konverserar. Inte fysiskt, men jag har fått fler kontakter. För att man blir blyg kanske att gå fram till okända människor på en mötesplats. Ja, och du rör ju dig också. Rent fysiskt måste du förflytta dig. Och där precis. Är du upptagen. Du kan inte vara överallt hela tiden. Vi ska ta oss ut på stan där vi har ställt några frågor till några personer. Där vi har pratat med dem om... Vi har ställt dem några frågor, så vi ska titta på detta här nu. Hur har du förändrat ditt liv de senaste 7 månaderna? Ja, det är mycket som man gör hemifrån. Det är nog det. Man anpassar sig. Jag har lärt mig att man har lättare att anpassa sig faktiskt. Ja, jag har inte varit lika social tyvärr. Och jag har mått rätt dåligt. Alltså jag tyckte det var rätt jobbigt under sommaren till exempel. När vi brukar massa grillfester och man träffas massa människor och sådär. Nej, det har inte blivit så. Hur har de senaste 7 månaderna påverkat dig? Jag har inte sett min familj. För att jag kan inte åka hem till Ryssland. Det är både mer städat hemma men också kaos hemma. Men överlag så tror jag väl att man är mer kommunikativ nu, tror jag. Att det ställs högre krav på en för att man hör av sig. Sofia, som man säger, man har varit lite mer kommunikativ. Jag gav du också uttryck för. Du har ju, som du sa, din konferens i Paris, så har aldrig träffat så mycket folk. Nej. Utan att egentligen vara där. Ja. Men om man vänder lite grann till det som också gavs uttryck för, alltså hur hemmet har förändrats. Mm. För vi har fått vara lite mer hemma. Johan, det här är ju din hemmaplan, får man säga. Jo, men det är det. Och det som vi inte kunde förutse, men som känns självklart när man tittar tillbaka efterhand, det är ju att folk har intresserat sig för hur de har hemma, när de är hemma. Och de har, om de har planer på sommarhus eller annat som har med resandet att göra, alltså man byter ut
en del av de kanske resurser man har tänkt lägga på resande eller den mentala energi och tid man har tänkt lägga på resande till och titta på vad kan man göra i Sverige, vad kan man göra med sitt sommarhus, vad kan man göra med det arvegodset, vad kan man göra med tomten som man har tänkt köpa eller har köpt. Och då vänder man sig till en arkitekt eller en designer. Så det har vi haft en enorm fördel av. Och när vi pratade om detta innan så sa det, men det var ingen som kunde förutspå när pandemin började liksom komma och man började prata om det, att inredningsbutikerna skulle få en skjuts helt plötsligt. Precis. Men det var som jag känner en handlare som håller på med utemöbler. Han sa, folk börjar ju se vad det är för skit de har där hemma. Och det är liksom, och de, precis som vi trodde vi skulle permittera, men det blir precis tvärtom. Ja. Och det är ju liksom, drömmen om hemmet är ju inte bara ytlig. Den är ytlig liksom. Men den handlar också om de stämningar man behöver ha hemma. Att man inser att vissa personer är viktigare än andra. Familjen är viktig. Mm. Det gäller att få kunna träffa varandra. Kunna göra saker ihop om man kan. Och det är liksom ett hem som innehåller... Ett hem är inte bara en designmanifestation för de flesta. Man kanske inte ens är intresserad av sånt. Hemmet är en samling av objekt som man har ärvt och som man har med sig, som man har minnen och kopplingar till. Det vill man ordna med och göra så att det blir bra med den tid man har kvar på ett sätt. För att det är också så att det absurda med det här också, även om man själv inte är utsatt för en risk med corona, så är det också så att man ser ändå att folk dör. Man ser att livet är kort och att livet är ändligt och att det kan hända konstiga saker. Det vet ju alla egentligen. Det vet ju alla som varit med om en plötslig sorg eller olycka också. Men det är ju ingenting man har med i sitt medvetande. Men det finns med i vårt kollektiva medvetande nu och det tror jag egentligen är ganska bra. Men och vad känner du utifrån Sofia, hur hemmet har förändrats? För hemmet har ju uppenbarligen blivit mer centralt. Vi har ju fått jobba mer hemifrån om man kan. Men det är ju långt ifrån alla som kan. Men hur ser det mönstret ut, upplever du? Du jobbar ju med konsumtionsteorier. Mm. Nej, det har varit, om det är branscher som har skjutit i höjden under den här tiden, så är det ju allt som har med hemmet att göra. Av naturliga skäl. Å ena sidan att vi ser hur ruttet det börjar bli på däcket där ute om man har den sortens hem. Det har jag ju hört att varenda hantverkare är uppbokad för hur lång tid som helst. För att alla dessa däck som ska göras. Vi ska ut. Jag hade en kompis som skulle köpa, sån här sibirisk lärk. Och fick veta i byggvaruhandeln att du får ta det vi har. Ja. Vi har inte sibirisk lärk, du får ta det tryggt. Jag säljer 8 däck om dagen. Så tänk då hur mycket synergi det får i form av arbetstillfällen helt enkelt inom den. Så då har du ju liksom förflyttat folk dit, kanske från hotellverksamhet till att bygga däck, om man hade kunnat göra den snabba omstruktureringen. Men så det jag har sett väldigt mycket också, det är ju grönt har börjat sälja extremt mycket. Växter, trädgårdsgrönska. Allting för att liksom få oss att känna att vi är ändå utomhus fast vi är hemma. Mat har ju gått upp med 40% nästan i alla länder som har haft, utbrott och någon sorts strategi kring corona. Så att du är hemma, du lagar mycket mat, du vill uppleva att du är ute fast du är inne. Alla de sakerna. Men sen har naturligtvis väldigt praktiska saker också lett till konsumtionsförändringar. Men en stor majoritet har arbetat mer hemifrån. Och det har ju gjort att hemelektronikbranschen också har haft ganska... Det har gått rätt så bra för dem. För att inte snacka om alla streamingtjänster som i sin tur då liksom leder till... Ja, då måste vi ha det riktigt mysigt här nu med sofforna och hur ska vi liksom... Jättemånga som har köpt ännu större såna här skärmar till hemmet. Ja, till hemmet och så. Så men, det finns och Johan, du som har fått mer och mer uppdrag, vad är det folk är ute efter? Som du säger, man vill ju liksom ta hand om sina nära och kära, men liksom, vad är det man är ute efter? Nej, men... Överhäng. Ja, man är ute efter mys, hygge. Man är ute efter en djupare, mer överlagrad upplevelse som är mer meningsfull. Mm. Och det är ju en generell trend liksom, som handlar om hela den här konnässörsamhälle-grejen också. Alltså man, liksom, man vill äta en chokladpralin. Vad är konnässörsamhället? Ja, vad är konnässörsamhället? Nej, men det är ju någon slags idé om att man ska konsumera medvetet och liksom...
intelligent på något sätt. Att man, om man nu ska unna sig att dricka en öl som är väldigt onyttigt för det är en massa carbs i det. Mm. Då ska det ju vara en öl som är gjord av någon som har koll på det och som är speciell. Och dels för att särskilja sig i ett socialt fält naturligtvis. Men det är ju en lite cynisk tolkning, så här gammaldags tolkning. Man kan också se det som bara en önskan om att ha ett härligt liv. Mm. Att få en bättre upplevelse helt enkelt. Mm. Och det är ju lite det som mina kunder kommer till mig också vill försöka göra. Och det handlar ju inte om, som jag sa innan, det handlar inte bara om yta. Det handlar också om att försöka skapa någon slags liksom samklang med minnen, med familjehistoria. Det som man tycker är viktigt i familjegemenskapen och så. Men också har jag förstått att tidigare så var det så att du var tvungen att ta dig till, och vi har ju pratat om redan, att du var i Stockholm väldigt ofta därför att det var så det såg ut. Men nu så kan folk också tänka sig att vända sig till dig där du sitter, så att säga. Absolut. Men det är klart att det finns saker som inte går att göra på telemöten och med greenscreen och så. Men ska man lukta på en bräda och förstå vad den ska vara i ett hus eller om man ska se på en tomt, så måste man ju åka ut. Ja. Och det kommer vi ju göra även i framtiden ännu mer. Men vi kanske... Att vi har, jag menar, alla vi vet ju, alla vi som höll på med de här tjänsteresorna upp och ner på Sturup, alla satt ju där med flygskam. Och den var ju motiverad. Ja, menar, vi visste faktiskt ju alla att det var på väg att ta slut. Att det här kommer ta slut någon gång. Mm. Och nu när vi har lyckats liksom kasta det oket ifrån oss, så är alla rätt så nöjda. Det är många, man träffar rätt mycket tjänstemän. Liksom och folk över alla möjliga, jag säger tjänstemän, men det är alla möjliga som reser av olika skäl. Eller jobbar på nya sätt som ändå känner att men det är rätt så gött. Liksom. Behöver inte tanka så mycket diesel och flyga så mycket längre. Mm. Man har liksom på ett sätt på det tagit några, liksom ett litet quantum leap. 3-4 år in i den framtiden man egentligen visste vad man var på väg till. Men om man plockar detta då, för om man tänker sig nu, om vi säger att restriktionerna släpper. Och det har gjort till viss del kanske eventuellt, men det går ju lite fram och tillbaka. Men låt säga att restriktionerna släpper. Vad händer då? Kommer vi bara återgå till vårt gamla? Vad säger du? Mm, det är jättesvårt att svara på. Jag tror tyvärr, men nu är det för att jag är kritisk konsumtionsforskare och ser på konsumtionssamhället ur ett kritiskt perspektiv. Jag tror tyvärr att vi kommer falla tillbaka i väldigt ganska snabbt i modecykler och så vidare. Med en överkonsumtion som fortsätter tugga på och ta från jordens resurser. Mm. Men jag tror att andra saker kommer att inte försvinna. Men det kommer bli mindre. Vi kommer vara väldigt mycket mer selektiva när det kommer till resande, tror jag. Å ena sidan för att vi har sett att det går. Mm. Å andra sidan för att det rent strukturellt då kommer att bli dyrare. Mm. Antar jag. Och många andra. Men det är inte säkert. Det Nej. Kan ju... ingenting är säkert. Nej, ingenting det, har vi är säkert. Det har vi verkligen fått se. Ja. Det kan ju komma fler pandemier. Eller så blir det så att vi får världens rekyl. Att vi... Nej, nu jävlar, nu ska vi verkligen resa. Och så kommer det hur mycket lågprisbolag som helst. Som har out of nowhere. Och alla dessa stora flygplatser som har stannat i produktion eller som skulle läggas ner och få någon sorts nytändning och öppnar upp. Vem vet? Mm. Men det verkar ju som att det här var det gyllene tillfället att börja ställa om. För pratar väldigt man många rent saker miljömässigt så kan man ju ändå säga att det var ju också någonstans här så behövde ju någon säga dra i handbromsen. Mm. Det som alla sa, det här är omöjligt, den här kan vi aldrig lösa tillsammans. Så var det kanske detta som också gjorde till viss del. Tror du att kommer man liksom, återgången är det, kommer man få behöva göra greenscreen-rum hemma nu? Ja, jag tror att hemarbetsplatsen är en permanent ny plats där man kan arbeta på det sättet. Mm. Och det är inte så lätt att sitta i en öppen planlösning och göra det här heller. Så att hemma? Hemma. Nej. Så man behöver, och det är inte så lätt att göra ditt kontor heller. Vi har ju problemet på vårt kontor och många andra kontor är likadant, att man kan inte sitta med i samma Zoom-samtal, i samma rum och sådär. Ja, exakt. Så att hemma så går ju folk ifrån varandra. Men det, är också, det finns ju mycket allvar i detta med. Men det, är som, det är inte så lätt att vara hemma. Det är inte så lätt att känna energin. Vi har ju en workshop liksom som är som en ateljé där man hör varandra prata om olika saker. Alla hör vad jag pratar med kunderna, så kommer de fram och säger vad sa de nu och sådär. Hela den dynamiken så där man, det blir en korsbefruktning mellan de olika disciplinerna på ett kontor eller i en miljö, den är ju liksom lite borta. Mm. Och de här, jag pratar med stadsbyggnadskontoren ibland när vi har möten med dem, så säger de att det är lite svårt att ha sådana här möten, för de har svårt att se på varandra bara. Känner jag av vad tycker min kollega om det här innan vi säger någonting? Mm. Kan jag tycka är rätt bra i och för sig. Då hinner de inte snacka ihop sig. Men
i vissa lägen är det faktiskt lite så här onaturligt. Så man kan inte bara ta alla de här distansmötena och allting och höja till skyarna. Jag tror det blir olika typer av hybridlösningar i framtiden. Man kanske kör en del Zoom, man träffas när det är viktigt. Men rätt mycket meningslöst fläsk kring det här kan försvinna. Sittningar, taxiresor, massa dödtid som jag hellre tar en promenad på Hardbergaspåret eller i rabatten eller är med barnen eller hinner uträtta något annat vettigt. Alltså det tror jag ändå att de som har haft den här tidsbesparingen som det har inneburit, och många pendlar ju också väldigt länge och slänger bort mycket tid på det. Om man, liksom, det är ändå en uppenbar vinst i vardagen. Alltså det är så himla uppenbart. En halvtimme om dagen är ju skitmycket liksom. Mm. Men där finns ju vissa dystopiska element, om jag bara får flika in det. Får du gärna göra. Och det är det här som filosofer länge har snackat om, att människan kommer inte följa maskinen, utan maskinen kommer skapa människan. Alltså någon sorts cyborg-tanke då. Och det ser man, ett litet exempel på det som vi kanske inte direkt fattar att det är ett exempel på det, men det är det lite. Vi ska till exempel ha ett möte nästa vecka. Jag och mina kollegor, alla hade bestämt sig, åh vad kul, IRL, vi ska träffas fysiskt på jobbet tillsammans. Alla ska komma in och nu jäklar, nu ska vi ses. Men så var det då att en kommer sitta i Köpenhamn och en kommer sitta i Portugal, en gästprofessor, en gästforskare. Så de kommer vara på Zoom. Och då insåg vi, nej, Zoom, det är inte bra. Alltså när vi sitter i ett och samma rum och vi skulle sitta med Zoom och de sitter på Zoom. Utan då bestämde vi, då gör vi så att även om vi åker till Lund så sitter vi i varsina rum. och så kommer det vara hela den dagen när vi kör alla de här workshopsen. Vi kommer sitta i varsina rum. Fast sen får ni genom maskinen då. Och så kommer ni å andra sidan så att säga fikastunden emellan. Exakt. Och den sociala interaktionen som dyker upp. Så blir det ju. Men det är ju en intressant förändring hur maskinen då får bestämma formen för vårt sociala möte. Mm. Och inte tvärtom. Men om man tittar på det här. Hemmet spelar ju uppenbarligen en extra central roll. Tror ni att om man tittar på staden. Ja, vilken roll kommer den spela framöver? Vi har ju pratat om detta innan, att staden uppenbarligen liksom får en annan roll hela tiden med minskad så att säga, konsumtion av varor och så i staden. För det gör vi på andra sätt. Jag vill använda den banala, fjantiga, du hatar säkert den som kan sånt här om stadsbyggnad, men istället för att se staden som en avokado så menar jag att vi måste se den som en passionsfrukt. Så att man ska tänka på den som en stor jättepark. Och sen så har vi små drömkvarter där. Så tror jag om den framtida staden. Om den hade växt upp så som vuxit upp så som vi lever idag så skulle den se ut så. Då skulle det vara grönt och så skulle det vara uppstå små drömkvarter som, där du som boende och levande identifierar dig med de andra som är där. Och då möts du där med ett sorts grönt transportsystem som fungerar väl med både den platsen och med de andra små bubblorna i den här enormt stora gröna parken då. Så att det är grönt som är mellanrum. Och sen har du små kärnor då, istället för en gigantisk, där alla de här konflikterna skapas. Så tänker jag på den här staden. Och där i de här små kärnorna finns det upplevelser. Visserligen också lite kommers med varor och sådär naturligtvis. Ja. Vi måste ju kunna köpa färsk oxkind, vad vet jag. Det är en mänsklig rättighet. Ja, precis. Ja. Mm. Nej, men jag vill bara säga det. Okej, jag förstår. Det är inte så att jag tror att staden men det så måste kommer man nästa, se ut precis som men den. Men då måste man ju nästan riva upp den staden vi har. Alltså precis, jag menar, det är ju ett problem med utopier och så. Liksom. Men man kan ju ändå bygga stad på det sättet när man bygger utanför. Man bygger på de årsringarna vi vill bygga på, så kan man bygga på det sättet, kanske. Men poängen med staden är att den är liksom inte god eller ond på det viset. Men man kan göra saker med staden. Och det som händer nu, och det som är trenden och det som vi alla är intresserade av som jobbar med de här frågorna, det är att försöka göra en god stad där man med olika små medel nudgar den i rätt riktning. Man ser till att en korsning är upphöjd och att det är gångtrafikanter och cyklister som rör sig där. Man ser till att cykelstråken inte är för lätta att köra för fort på. Man gör massor med små justeringar, skapar små urbana rum där man kan möta som ändå, och där det kanske liksom bänkar och annat är lagom mycket i vägen så att det inte blir för höga hastigheter. Och så spränger man in det gröna
Sen måste man också överlagra staden så att det händer saker både dag och natt. Och så där. Och det gör ju Lunds kommun fint på många ställen. Man har gjort om Bantorget på ett bra sätt. Det händer sådana grejer. Den här cykellänken som är från nord till söder i Lund är fin. Och det är samma typ av arbete pågår i Malmö. Att ta över staden från en del negativa krafter, en del liksom tärande element. Vad är de tärande elementen? Nej, men det är ju liksom en meningslös trafik, massa tung trafik, massa miljöer som inte inbjuder till möten, som är mörka och farliga, återvändsgränder, ställen där folk går in och kissar. Liksom. Det är ju ställen där man inte rör sig naturligt. Man undviker dem och försöker fixa. Om man inte är kissnödig. Exakt. Ja, nej, men, så att jag menar, men nu har jag tappat bort frågan om staden. Men ja, det finns så mycket att säga. Men jag ska göra en radioövergång här. För vi ska gå ut på stan igen och se om det är så att det har kommit någonting positivt ur de här 7 månaderna. Man ser att man kan klara av liksom utmaningar. Det går att lösa sig på ett eller annat sätt. Man får använda sin kreativa sida mer och lösa vissa saker. Då mycket har stängt, mycket genom telefon och samtal. Men att man hittar nya kreativa saker liksom, och hålla dagen igång eller sina vardagliga sysslor igång. Tror du, upplever du att det har kommit något positivt ur coronapandemin? Ja, det tror jag. Jag tror att det finns positiv effekt till miljö. Klimatet förstås. Det har ju varit stora skillnader om man får läsa, om man tror det man står på tidningarna. Ja, jag skulle ändå vilja påstå att det är ju mer flexibelt med arbete att kunna växla hemifrån och på jobb. Vi har i alla fall den möjligheten. Sen så tror jag väl att jag har skött hygienen betydligt bättre de senaste 7 månaderna. Alltså jag har nog aldrig tvättat händerna så ofta som jag gör nu. Det är väl det som har hänt under corona. Att varje trend vi såg tidigare har liksom eskalerat. Så tycker jag nog att det har varit. Så att jag tror att kreativa lösningar på ensamheten kommer nog vara en väldigt viktig framtidspunkt på agendan. På 60-talet, det kanske framstår som hippie-idé, eller gjorde i alla fall för några år sedan, så hade man typ en gemensamhetshus när man byggde några radhus. Mm. Och där kunde man träffas och ta en bit mat. Eller det finns ett hotellkoncept inom en av våra hotellkedjor som innebär att man får mat på kvällen och på morgonen på hotellet. Och man kan känna sig som är till för resande, säljare och andra som är ute, montörer så som är ute mycket. Då kan de åka till de hotellen och sen så finns det en liten familjekänsla. Det tycker jag låter rätt härligt, skulle jag också vara med. Eller att man överhuvudtaget bara försöker hitta några sätt att... Ja, tvättstugor. Också en sån här idé som man är på forskare på i Lund. Liksom, kan vi inte ha tvättstugor som är trevliga att vara i, så man kan träffa andra när man går i tvättstugan? Alla flerbostadshus vi ritar har egen tvättpelare, så man kan garanterat slippa träffa någon. Och så kan man ju titthåll i dörren så man kan vänta till folk har gått förbi när man går ut i trapphuset. Alltså det är någonting som är fel. Om vi nu pratar om nudging, liksom, och göra små saker för att förändra någonting, så skulle det ju vara att planera ett samhälle så att man faktiskt kan träffas på ett naturligt sätt. Mm. Även om man har en social fobi eller även om man inte alltid tror att man vill heja på folk, så mår man ändå bra. Det är alternativt att man inte får. Som att man inte ens får, ja, precis. Fantastiskt kul att ha er här, Sofia och Johan. Och jättekul att ni vill vara med i Kunskapsbanken och diskutera vårt urbana liv, så som vi lever idag och hur vi levde det för några månader sedan. Och så har vi spekulerat lite grann i hur det kanske kommer att leva det om några månader. Tack så mycket för att ni har varit med och tittat på Kunskapsbanken. Och vi hoppas att ni vill titta på detta fler gånger och vi återkommer. Ha det så bra!